allihopa. I den här videon hade jag tänkt göra en first impression på H&M's nya singellånga skuggor. Jag har två stycken och jag har en som heter Infinity, ja. Och det är en svart färg, så här ser den ut. Så här. Jag kan swatcha den så får ni se. Här är den. Sen så har jag en till från H&M och det är en grön guldaktig. Den ser ut så här. Och den heter Mesmerize Me. Om det går lite i gröna och gröna hållet. Den är inte helt olik den svarta. Men här är den här Mesmerize Me. Och här är Infinity. Och min första, alltså vad jag tyckte om när jag såg de här nya ögonskuggorna första gången, det var att alltså jag tyckte de var jättefina förpackningar och liksom, alltså jag tror inte att de hade så mycket singelögonskuggor innan de bytte. Och jag, alltså kolla på de här färgerna, de är ju helt fantastiska. Mesmerize Me och Infinity. De är jättefina, jag älskar sådana här färger. Grön, gul, glittrig. Det är mer svart, matt, eller mer matt den här, tycker jag i alla fall. Jag tycker de här verkar helt underbara. Jag har provat dem flera gånger. Men för att ni ska få se hur de blir på ögat så tänkte jag prova. Och jag ska prova Infinity. Tänkte jag. Och då tar jag lite så här på fingrarna bara. Och tar lite sället på ögat. Ögonlocket så här på här. Det blir inte riktigt helt bra nu för att jag har eyeliner och sånt där. Men det är bara lite över så här. Så här blir det. Jag vet inte om ni ser, men jag tar lite till. Så. Det jag ser nu. Och den är ju jättefin färg. Och den verkar sitta jättebra på. Och jag är en sån där person som inte heller tycker om när det är för pigmenterat. Utan, så jag tycker de här är helt ok. Det finns bättre, men jag tycker den här är bra faktiskt. Så jag tar lite på andra ögat också. Och när man liksom tar så här, då känns det liksom krämigt. Och ja. Man har liksom marknaden, men det är inte ögonskuggan som bestämmer över den, utan det är liksom fingret som bestämmer mycket man ska ha och så. Alltså jag fick väl lust att prata om saker när jag ska sminka mig, så om jag pratar massa babbel nu får ni leva med det, för att jag är ingen bra på att prata sånt. Grejer. Ramlar ner lite. Så.
Och nu har jag tagit på mig Infinity på båda ögonen. Och jag tyckte det blev jättefint. Det kanske inte... Alltså, jag tyckte den här ögonskuggan var jättebra. Men... oj. Jag tyckte den här ögonskuggan var bra. Men alltså, den är inte helt fulltäckande. Jag har ut så jättebra pigment. Men det duger om man vill ha något så här naturligt. Alltså lite så här svagt. Liksom svartaktig färg. Och jag gillar den jättemycket. Så att yes. Om ni gillar den här videon så får ni klicka tummen upp. Och så kanske jag kan göra en sminktutorial med Mesmerize med ögonskuggan om ni vill. Så om ni vill ha en sån sminkning med den här så får ni trycka tummen upp så jag vet. Och ja, det kommer komma en boyfriend här. Jag ska prata med min kille nu så får vi se om vi får få till någonting. Så att yes. Ja, men vi ses i nästa video. Tack för att ni kollade. Och jag rekommenderar er att köpa Hons. Om ni vill ha en svart single ögonskugga som är matt med en lite skimrig, köp Infinity. Den rekommenderar jag. Så den här färgen. Så fin. Ja. Men det var allt för den videon. Nu ska inte jag dra ut på henne mer. Vi ses i nästa video. Ha det så bra. Älskar er. Hejdå.